Hallå, hallå, där ute. Campbelltown Lovers. Det är inte så jättelänge sedan vi hade ett Spring Break-avsnitt. Nej, det, vet du vad? Vi har haft en hel drös med Spring Break och grejer kopplade till Spring Break. Ja, ja. Och jag kan... Ja, det kommer, liksom, vi återvänder ständigt dit. Ja, på något sätt gör man det. Och ja, som en viskegalning som du och jag är, så... så har man sina rötter där på något sätt. Ja. Så att det är som att man är där och hämtar kraft. Liksom. Ja. Man drar ner fingrarna i jorden, som de sa, Magnus och Brasse, i Barn är för barn. Va? Och suger i sig energin. Va? Så att... Nu är vi Local Barley. Ja. Och det här är tydligen den femte utgåvan av Local Barley. Och ryktena säger att... det är den sista. Men tydligen så finns det rykten som säger att det är fler på gång. Ja, alltså, ja, jag vet inte vad jag tror. Och det var något rykte om någon 21-åring. Ja, det finns massa rykten om någon Springbank. Och det vi vet att, ifrån var 9-åring tror jag, om jag minns rätt. Det kanske var. Ja, den var galet bra. Den var så himmelskt bra. Det minns jag så väl. Ja, men, ingen av dem har ju varit dålig. Nej, oh nej. Kornshotten Optic, det är för mig inte någon... det är ganska ny. Ja, det kanske är. Jag kan inte kornshort. Ja, men jag tror det. Och ja, det är, det innebär ju att Springbank och deras då samarbetspartner Farmers i närheten då väljer ut en kornshort på något sätt. För den är ju anpassad just för whiskytillverkning och framtagen för just det. Så det är lite, ja, det är fräckt. Ja, vad kan man säga om den här? 56,2%. Det är starkt alltså. Det är galet starkt. Det är det. 1062 kronor kostade den när den släpptes den 14 februari. Ja, och jag tror att vi har provat alla Local Barley. Jag tror de också fem på Whiskey Tower. Ja, det var någon 15-åring, någon 11-åring också. 16 tror jag. 16 kanske var. Och så 9 år i fjol minns jag. Ja. Jag tror att alla ska finnas. Möjligtvis kanske att första att vi den. Ja. Men 77% bourbonfat. Ja, helt 20% sherryfat och 3% portvinsfat. Ja. Och just de där 3% ja, det är ja. Ja, spännande. 9000 flaskor, 522 till Sverige. Ja. Jag tvivlar på att det finns någon kvar när det här släpps. Det tvivlar jag också. Ja. Jag tvivlar på att det finns ingen kvar nu när vi filmar. Nej, tyvärr. Ja, det första man möts, det är Springbank. Det är så Springbank öppnar dörren, så här, välkommen in. För det är exakt den doften. Välkommen in till ruffet, motoroljan, dieseln. Ja, det är det, liksom den här grundruffheten. Då, så att... fast den är lite mer påtaglig nu bara. När jag så hög alkohol och allt. Ja, det är ju det garaget liksom. Det är ju skitigt jävla garage där det står en gammal halvbrunnen Volvo 142. Ja. Har läckt lite bensin. Och... ja, och det är liksom ett garveri i dörren, i väggen bredvid liksom. Börna med däcken. Och... kommer du ihåg när vi var på Springbank? Och så var vi till... vad heter affären? Cadenets. Cadenets. Så vi satt där inne i Cadenets och åt med McCard och drack vid det. Ja. Och åt lunch. Ja, jo. Jag dras tillbaka till just det minnet av doften här. Och jag vet inte om det sitter i väggarna där. Men det är en speciell doftkänsla. Ja, det var ju härligt minne. Ja, det var ett jäkla härligt minne. Nu börjar den varva ner lite igen. Varva ner? Ja, men det... vi varvar upp. Det är ju så jävla ljudet. Ja, det luktar så bra. Det är ingen symfoni. Nej, absolut inte. Ja, i så fall, då spelar de lite halvfel allihop. För mig är det Bruce Springsteen. Förstå mig rätt då. Ja, jag kan förstå dig. Ja, för du har raspet. Du har liksom... du har rocktonerna. Ja. Och liksom... ja, för mig är det helt fantastiskt. Samtidigt som du har saxofonen. Ja, lite sol. Ja, lite soltoner. Ja, ja. Lite
ja, sådana grejer. Ja, det... Ja. Alltså den här Local Ball var enda eviga gång har haft en sötma som är otroligt stor. Det hade den i fjol också. Mm. Känner du sötman i munnen? Ja, det är ganska sött. Det är en sötma. Ganska sött. Alltså det är galet sött alltså. Jag tycker lite banan i den här också. Banan, ja kanske. Då pratar jag inte nyzeeländsk banan. Nej, den ska vi inte prata om. Nej. Ja, det är det kanske lite banan. Ja. Men jag tror att det är sötman som vi, som du fick nippa banan. Ja, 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 banan är ganska sött. Så. Ja, absolut. Fast den är rökigheten känns mycket i smaken. Det tycker jag har varit över... 15-16 ppm eller något. Ja, jag tycker det har varit överlag i alla Local Barley. Ja. Så har de känts mer rökig än standardutbudet. Absolut. Det tycker jag. Ja. Ja, det är så jävla ruft. Det är jävligt coolt alltså. Det finns ingen annan liksom, tillverkare som kommer i närheten av det här. Nej, den heter ju igen Värld. Ja. Och det är ju samtidigt lite så här också att Springbank kommer ju aldrig vinna några priser. Pris. Nej. Finns inte en chans. Nej. Inte, de är, inte de är liksom för kantig och ruff. Ja. Men det är därför, den tilltalar ju inte alla. Nej, såklart. Den tilltalar inte alla. Men jag kan säga det att vi hade främmande i helgen. Mm. Och då var det mannen i sällskapet i det här paret. Och han, vi tog några virrar. Och så, och han hade aldrig varit hemma hos oss. Och så fick jag prova oss fram lite grann. Sen avslutade vi faktiskt med en springbank. Ja. Och där hittade han hem direkt. Då var han bara lyrisk. Och det var så kul att se. Va? För vi provade faktiskt ganska brett sortiment. Mm. Från det ena vidare. Ja. Tills vi hade springbank. Då kände han att det här är grejen. Liksom. Ja. Och det tyckte jag var lite kul. För då är det liksom ingen som är van. Nej. Men ändå liksom hittade rätt. Alltså. Kommer du ihåg när vi åkte tåg? Jag vet inte vart vi skulle. Mm. När vi bjöd en som var på tåget på en springbank. Som bara, och det var en rakt motsatt effekt. Ja, just det. Det här ja, är våra favorit. Ja, nej, det har man varit med om också. Ja. Så att, nej, det var lite kul. Men så är det. Ja. Ja, från oss är det bara kärlek till Springbank. Jo. Men det vet ni ju, ni som tittar på oss redan. Mm. Och det här är inget undantag. Nej. Jag tycker ju att om man ska säga någonting om Local Barley-serien så är det att de upplevs lite rökigare tycker jag. De upplevs rökiga och sötare. Ja. Det är två som sticker ut. Ja. På något sätt så blir kornet därifrån får en annan sötma på konstigt sätt. Ja, mer sötma att ta till sig mer rök helt enkelt. Ja, det gör väl det. För de mälter ju sitt eget korn såklart. Ja, de gör ju allting liksom. Ja. Det är medelhårt rökt malt säger man. Ja, vad det nu är. Men så säger man. Ja, 12-15 ppm. Ja. Mm. Ja, det är ljuvligt i alla fall. Det är jättegott. Det är det. Ja, har du mer tillägga? Halleluja. Ja, vi säger så. Halleluja. Slanje.